att Sveriges arkitekter har blivit inbjudna att delta i det här samtalet. Jättespännande och jätteviktiga frågor som är starkt levande. Både på stadsbyggnadskontor, ute i landet, på arkitektkontor och också förstås på konsthandlar runt om i Stockholm och Sverige som har lokala engagemang. Jag tänkte prata utifrån processperspektivet. Och jag vill börja med att prata om dialog och medborgardialog som ju är ett sätt att jobba med både demokrati, platsförankring och en förståelse hos medborgarna för att våra städer måste växa. Och när våra städer måste växa för att vi behöver fler bostäder så krävs det ett helhetsperspektiv när vi ska få tätare städer. Och då krävs det också förstås stora satsningar på våra offentliga rum. När vi kompletteringsbebygger så måste den nya bebyggelsen ge någonting tillbaka till allmänheten. I form av både stadsliv och rekreation. Och vi vill ha en arkitektur som ger lika mycket som så att säga tar då, i form av det rummet som man använder sig av. Och vid stadsutveckling då, så krävs det då processer där kvalitet är i fokus. Och för att uppnå processer med kvalitet och innovation i fokus så krävs det en väldigt stark arkitekturpolitik både på statlig och kommunal nivå med en tydlig kravställning på kvalitet i stadsbyggandet. Exempel på det är ju arkitekturpolicys där vi hoppas på att framtidsformer kommer att utvecklas. Det finns mycket som tyder på att vi kommer att göra det. Och också kommunala arkitekturstrategier. Exempelvis Arkitektur Stockholm, som är Stockholms första arkitekturstrategi. Och de kommer komma upp för beslut i kommunfullmäktige nu under våren. Och som har potential att betyda jättemycket för Stockholms utveckling. Den andra säger Arkitektur Stockholm att kvalitet inte ska underordnas i kortsiktiga ekonomiska värden. Vilket ju är helt centralt i utvecklingen av staden. Man lyfter ju också fram offentliga rum väldigt starkt i alla sina strategier. Och också tillfällig arkitektur som ju är jätteintressant för det här forumet att prata om. Och relevanta förebilder för Sverige när det gäller arkitekturpolitik i våra nordiska grannländer. Exempelvis Norge som har satsat kring 700 000 norska kronor under 4 års tid på en wildcard-satsning som handlar om att man vill lyfta fram ung och nyskapande kompetens. Man vill bredda både arkitekturbranschen och arkitekturen genom att satsa på att lyfta fram de yngre kontoren, deras kompetens och exponera dem för potentiella beställare. Och det är en satsning då som man har haft under 3 års tid och som man också precis har fattat beslut om att man ska fortsätta under 2014. Intressant i Norge är ju också att man har en plan för hur departementet ska samarbeta. I Sverige är det ju så att vi vill ju hemskt gärna såklart då att både socialdepartementet och kulturdepartementet kan ha ett starkt samarbete i de här frågorna. Exempelvis så tror ju Sveriges arkitekter att det är negativt för utvecklingen med socialdepartementets förslag att vi ska ta bort kommunala särkrav. Eftersom kommunernas möjligheter att ställa krav är ju det som kan driva en innovation framåt. Och om vi vill uppnå den variation i stadsbyggandet som alla efterfrågar, både politiker och allmänheten, då krävs det ju också att det är många aktörer som får chansen att bygga och inte att få stora aktörer att bygga mycket var. Så vi håller inte med då om analysen att arkitektur är en bil. Utan vi tror på platsspecifika projekt och inte på serieproduktion när staden ska utvecklas. Exempel på processer där kvaliteten är i fokus är ju arkitekturtävlingar. Om vi pratar i det här sammanhanget där vi ska kanske bredda då gärna och många kompetenser kan vara och agera så är ju allmänna tävlingar jätteintressant. Och jätteintressant för utveckling av offentliga rum. Ett annat exempel på processer där kvaliteten är i fokus är ju markanvisningstävlingar där kommunala markägare ska
anvisa sin mark till aktörer som vill bygga. Att man då anvisar till projekt med kvalitets- och hållbarhetskriterier istället för att sälja marken till högsta pris per kvadratmeter. Det är något som också är väldigt stort avgörande på utvecklingen, och det är ju en politisk fråga. Så jätteintressant inför nästa val, det är att alla politiska partier också berättar vad vill man med staden och hur man tänkt att hantera marken. För det är helt centralt vad politikerna ger uppdrag till de kommunala förvaltningarna, vad kommunala förvaltningarna sen kan driva för frågor. Och där är ju just exempelvis Natur Stockholm så otroligt starkt. Genom att det är ett kommunfullmäktigebeslut så lyder ju alla då förvaltningar under den strategin. Det är också en bilaga till översiktsplanen. Precis som den gröna promenadstaden som specifikt hanterar de offentliga rummen och våra parker i Stockholm. Och som tur är så finns det ju fler kommuner som är på gång och jobbar med sådana här arkitekturstrategier. Och som sagt, kvalitativ utformning som baseras på plats, behovs- och funktionsanalys ger ju hållbara städer, både med avseende på social hållbarhet och hållbar stadsbyggnad. Och tillfällig arkitektur är ett jätteintressant sätt att undersöka en plats, exempelvis inför en framtida omdaning av ett område, precis en sån sak som Arkitektur Stockholm lyfter fram. Ett annat intressant exempel från en helt annan del av världen, San Francisco, jag vet inte om någon av er känner till Open Lab här i Stockholm. De hade en föreläsning där de tog hit något som heter City Design Group, som är en del av planavdelningen i San Francisco, som jobbar just med medborgarinitiativ i det offentliga rummet. Där det då finns en mottagare hos kommunen som hjälper till att lotsa det här projektet framåt, där både arkitekter och designers och konstnärer är med och utformar själva projektet. Jättespännande. Och arkitektur är ju självklart en del av utvecklingen av staden redan idag. Arkitektur är ju problemlösning och har förmågan att skapa innovativa lösningar på dagens problem i förtätning, buller, energianvändning, hantering av dagvatten exempelvis. Nu just arkitekturen utgår från platsen när funktion, teknik och gestalt bildar en helhet, det är då vi har arkitektonisk kvalitet. Det är intressant. Tack. Tack. Jag funderar lite grann på det här med dialog. Du kommer inte in så mycket på det ändå. Dialog är ju liksom ett handslag mellan den som sköter dialogen och de som är med och bidrar med sina synpunkter. Men det är du som arbetar med cultural planning också. Det handlar lite grann om tempot i dialogen. Hur snabbt man har ett resultat tillbaka och framförallt vad man levererar efter det handslaget. Det är också någonting som vi kan fundera på i den här efterkommande diskussion, men du kanske har någon kommentar till det? Ja, alltså jag tror det är jätteviktigt. Alltså dialog har ju verkligen förutsättning då att skapa en relevans för platsen och en förståelse för vad som ska hända. Viktigt som du säger, jätteviktigt är att det finns tid. Det måste vara en kvalitativ dialog, det måste finnas tid att ha dialogen, det måste finnas tid att ta hand om resultatet. Det måste vara jättetydligt vad det är man faktiskt har möjlighet att påverka. Mm. Annars står man ju inför en stor risk att det blir istället blir motsatt effekt och besvikelse. Så att jag tror att det är svårt att kombinera medlemsdialog med en snabbare process som det då finns önskemål om från politiskt håll. Men jag tror ju att man har chansen att få någonting mycket, mycket bättre. Däremot kan man inte få det jättemycket bättre och dessutom dubbelt så snabbt. Där har vi ju också hur som är jätteintressant, att man måste mäta på ett annat sätt. Men sen handlar det också om vem som kommer till tals i processen, i dialogerna. Mm. För att många av de dialogprocesserna som drivs idag, det är ju liksom peer groups. Det är grupper som man redan känner, som man nästan vet. Men samrådsprocessen i detaljplanprocessen till exempel, där är det inte mycket folk som är aktiva och kommer. Jo, det skulle jag säga. Jättemycket folk som är aktiva, skulle jag säga. Och man jobbar ju också väldigt mycket mer nu. Man har ju haft ett flertal större dialogprojekt där man har jobbat i steg inför större programområden. Jag skulle säga att det är något man fokuserar på jättemycket. Och där finns också ett politiskt beslut i Stockholm att statsministern ska jobba med dialog. Och det gör man. Jag skulle säga att engagemanget är ju jättestort.
Det beror på projekt också. Ja, men generellt så skulle jag säga att det är pärmar som kommer in. Det är ju... Ja, det kan jag få med Gotland. Vi har precis haft dialogprocesser där. Då kommer 15-20 personer som säger rör inte, gör inte, inte så. Och där söker man ju andra processer. Precis, och det är precis. För så är det ju. Det är klart att det är få som är positiva till... Sen funderar jag på en annan sak. När du pratar om tillfällig arkitektur, är inte det en möjlighet till det här experimentet som jag efterfrågar? Att man faktiskt testar. Det tror jag. Och jag tror att man måste ju, som i det här fallet också, det är jätteintressant att ha med sig markägare i det här. Självklart måste man ju ha det, man måste ha det samarbetet tidigt, tror jag. Och att just utveckla då det som Jonas var inne på också med gemensamma arenor. Vi måste ju såklart ha gemensamma plattform om vi ska kunna jobba tillsammans i tidigt skede. Arkitektur Designcentrum känns ju som helt given i det sammanhanget, som verkligen skulle kunna funka som en sån arena. Men jag tror att det är ju suveränt då att vi har politiker här i bordet. Det känns ju fantastiskt. Men också faktiskt markägare tror jag är jätteviktigt. När vi pratar om offentliga rum, det är ju någon som äger marken. Antingen är det kommun, men det kan också finnas, som jag sa precis då, exempel så har det också varit privata markägare. Och det har inte varit vinstgivande projekt. Då kan vi locka er till nästa seminarium den 30 januari, för där har vi fastighetsägarna med oss. Så där kommer mark och fastighetsägarna att vara representerade, och dessutom presenterar vi då en snabb metod för dialog. Men nu ska vi se här, politiken ska skapa förutsättningar för det vi ska göra på marken.